Vårdcentralen Verkstaden. Ett tryggt val där du är välkommen även om du bara behöver ett gott råd. Här träffar du läkare, distriktssköterskor, dietist, kurator, fotvårdare, barnmorskor och BVC-sjuksköterskor med bred kompetens och lång erfarenhet. I huset finns också ett laboratorium. Gör ett tryggt val. Lista dig hos Vårdcentralen Verkstaden. Kom in till oss och hämta din valblankett redan idag.